Nej, det måste synnerliga skäl för att jag ska följa efter. Det är en massa videos på gång, men jag måste bara uppdatera er om hela den här får man jaga motorcyklar och mopeder situationen som vi snackade om för några videos sedan. Om ni inte sett den så finns den här nere på en länk under. Men nu är det i alla fall en polis som har blivit åtalad för att ha jagat en ung kille på moppe. Jag har hela förundersökningen här och så mycket av videon som särskilda åklagarmyndigheten ville lämna ut. Den har varit på nyheterna alltså, men jag har det med ljud. Och alltså det är rätt sjukt. Polisen säger rakt ut att han och kollegorna har blivit trakasserade av att killar har åkt runt på bakhjulet och sånt utanför polisstationen. Men är anledningen att jaga dem att de åkt på bakhjulet? Alltså för att som ni vet, som vi snackat om innan, så får de inte lov att jaga oskyddade trafikanter, alltså folk på hoj. Om inte det är någon misstanke om någon grövre brott. Trafikbrott räcker inte. Nej, det måste synnerliga skäl för att jag ska följa efter. Rån, mord, våldtäkt. Alltså någonting som har med liv och hälsa att göra. För i och med att det är en oskyddad trafikant så är det ju då särskilt viktigt då med säkerhet. Jävlar! Och då är hans försvar att han inte visste. Alltså det är typ det han säger. Jag visste inte. Helt efterblivet försvar. Han skulle tycka det var lika dumt försvar om jag sa så i en rättegång. Och rättegången har alltså inte varit, så han är helt oskyldig än så länge, okej? Men några intressanta saker är att det här började med att polisen och hans kollega åkte ut från stationen med bil. Och den här moppekillen kommer på bakhjulet, flyger förbi i hög hastighet enligt polisen. Och så försöker de få tag på honom och lyckas inte. Och vad gör han då? Jo, han kör tillbaka till stationen och hämtar ut en motorcykel. Snacka om att vara besatt. Ja, han ställer bilen, plockar ut en hoj och sen går det till så här.
måste säga att moppekillen hanterade rätt bra. Även om han åkte dit till slut. Så han behövde mer motor. Ja. Jag har startat en GoFundMe till honom så vi kan skaffa en riktig hoj till honom. Så kolla länken där nere. Så ses vi i nästa. Tja! Och nu kommer någon säga att jag hycklar. Låt mig bara säga så här att det här är barn. Okej? Det här är barn. Det är unga killar och tjejer som gillar att åka hoj. Det är ett intresse. Det är skitbra med sport, intressen, hobbys och allt sånt som får folk att hålla sig borta från dumheter. Speciellt som barn. Det borde uppmuntras. Men istället så är det barn och vuxna på 2 hjul som har dött. Efter att ha blivit jagade och prejade av poliser och polisbilar. För att polisen jagat dem utan att det varit något allvarligt brott som legat bakom. Jag tycker det är bra att det här lyfts. Och att de som ska få folk att lyda lagar och regler lyder de själva också. Annars är det ju verkligen hyckleri.